tillbaka med ett nytt spel på kanalen. Och idag ska vi testa lite Journey. Vem vet om jag kommer fortsätta med det här spelet eller inte. Jag kanske bara gör en video eller inte. Vi får se om det blir test, video eller serie. Det beror helt på vad jag känner för. I alla fall, vi ska börja en ny mysig resa. För det heter Journey. Kom igen, resa, engelska. Ganska nice. Vi drar igång i alla fall. Låt oss börja Journey. Så det här spelet är ganska känt och ganska väl, vad ska man säga? Folk gillar det här spelet. Det ska vara väldigt mysigt tydligen och lite pusselaktigt och en resa i öknen. Och det börjar med sand såklart. Det är sand i öknen. Hur fan kan det vara så? Okej. Okay. Så vill jag resa börja. Jag menar, jag är rätt säker på att ta sig över hela öknen. När det är svinvarmt, utan vatten. Och när solen steker. Det måste vara ett helvete. Plus att nätterna blir svinkalla i öknen, vilket är väldigt konstigt. Det är jättevarmt på dagarna och jättekallt på nätterna. Det är sinnessjukt. Det är ingen ställe man vill vara på. Okej. Åh, vad är det där? Är det vi? Kommer vi seglande från himlen? Okej. Kolla bara liksom öknen, fatta att gå här utan vatten och typ sandaler och sen en handduk. Ja, det är vi. Vi har lysande ögon, det är lysande. Okej, så vår lilla resa börjar. Vi har typ en morgonrock på oss också. Okej. Vilka jäkla kycklingben vi har. Ja, vi springer i alla fall på. Vi har börjat vår resa och kolla när man springer i sanden. Fett coolt med grafik, kolla det blir spår allting. Det är ganska nice måste jag säga. Bara det är rätt coolt. Ja, så vi börjar vår resa. Jag antar vi tar oss till toppen. Det finns några flaggor där uppe. Vad kan det vara? Vi måste ta oss till toppen. Åh, shit, kolla uppförsbacken här. Det här kommer bli jobbigt. Kom igen, spring på. Använd benkraften. Använd kycklingbenen. Använd dem. Åh, våra kycklingben funkar ju. Jäklar alltså. Vad är det här där uppe? Är det något typ... Vi måste i alla fall undersöka vad det nu är. Det är säkert gravstenar, här har folk dött. De har gett upp redan här. Åh, oh, det är ett berg också. Säg inte att vi ska ta oss ända dit. Journey. Resan börjar. Okej, okay, jag är spänd redan, måste jag säga. Ja, vad är alla de där, vad är det där för gravstenar? Är det där gravstenar? Är det så där många som har dött på vägen till berget? Det måste vara. Det är sinnessjukt. Vi glider i alla fall. Yay! Grymt. Så jag antar vi ska ta oss dit bort. För det är någon lysande grej där. Se vad det är för någonting. Det är energikälla förmodligen. Det här måste vara gravstenar. Seriöst, alla har dött. Det är så tragiskt. Så men om alla har fuckat upp resan hit, hur ska vi klara den? Det är det jag undrar. Det finns ju inget hopp för mig om alla de här har dött. Ja, det är lugnt. Vi får se vad som händer. Det är någonting som seglar runt där med. Jag är lite orolig. Vad är det för något? Det borde vara lugnt. Vi måste vara positiva här. Måste vi vara. Kom igen. Hoppa upp. Jäklar, hon hoppar alltså. Okej. Okay. Det här är min lilla energikälla. Okej. Okay. Vad händer? Jag hoppas den här kraften är bra. Jag hoppas verkligen det. Yeah. Vi har sugit upp kraften, nu har vi ännu mer kraft att ta. Alltså vi måste ju ta oss till berget, det är väl det som är själva huvudgrejen, antar jag. Vår lilla resa, haha. Okej, håll in X. Oh, vi flyger! Vad intressant, alltså om vi kan vi flyga till berget på en gång bara? Det skulle jag vilja. Okej. Kan vi inte flyga mer, vad händer med kraften? Ge mig kraften igen. Kan vi få mer kraft, snälla? Jag vill ha min flygarkraft. Kom igen, ge mig mer kraft. Ja, vi kan samla ihop. Okej, vi sparar på flygandet. Det kan vara användbart att ha. Vi ska emot berget där. Det är världens megakraft där. Det är typ utomjordingar som har skickat ner en signal. Ser ni det där? Det är typ en gigantisk energikälla. Här har vi mer sånt här. Så jag antar om vi samlar ihop det här så kan vi flyga längre. Det måste vara så det funkar. Och det är tempel eller någonting. Det är tempel. Ja, vi samlar ihop alla de här papperslapparna, vad det nu är för någonting egentligen, jag har ingen aning. Men i alla fall, vi blir som Aladdin och vi kan flyga iväg. Det är vår flygande matta. Kom igen, ge mig kraften.
Kan vi inte ha mer kraft? Whee! Allvarligt, är det sådär lite man kan flyga? Det är inte okej. Lugnt. Åh shit, det börjar bli sandstorm. Det var inget bra. Okej. Dra ut kappan, vi kan flyga. Åh shit! Nej! Jävla sandstorm. Sabba inte min resa, sandstorm. Jäklar! Kolla grafiken i det sandstorm. Åh nej, åh nej. Okej, vi glider utav helvete. Åh, det finns flygrejer där nere. Woo! Vad är det här för någonting? Den lyser ju. Det är någonting där borta. Det måste vi ha. Antar vi behöver dem här först. Kom hit, era flygande lappar. Ge mig dem. Jag behöver kraften. Yes. Vi har full kraft igen. Så vi tar den där lilla vita, vad det nu är för någonting. Har vi mer flyglappar också? Ge mig det. Kom igen, flyglappar. Ja, de är fast här. Hur får man dem då? Jag vill gärna ha dem här. Kom igen. Ja, vi måste se vad det här är. Måste ta oss upp hit. Okej, vi har en chans. Fuck inte upp där nu. Yeah! Vad är det för något? Ooh. Vår kappa är uppgraderad! Vi har en större kappa nu. Ja, vi kan flyga ännu längre. Grymt. Alltså, vad är det här? Det är typ den förlorade staden. Det måste vara. Det var här allting gick åt skogen. Det kom en sandstorm bara blåste över och förstörde allting. Jag tycker synd om alla som bodde där. Extremt synd om dem. Inte okej. Okay. Jag behöver de här lapparna dock. Sådär. Och jäklar vad vi... Flög högt. Sådär. Ja, så jag antar vi fortsätter... Alltså jag vill ta mig dit upp. Undrar om vi kan flyga ända upp dit. Det är lite långt. Vi testar. Det är så avslappnande musik i det här spelet med. Det är typ så här massagemusik nästan. Jag bara väntar på att det kommer en snubbe och typ börjar smörja i mina axlar med grejer. Det känns lite konstigt. Kom igen, upp. Åh, det var så jävla nära. Okej, nu är vi fucked. Vi får ta de här flygrejerna. Vi måste ta den där, vi kan uppgradera ännu mer. Så jag antar om vi uppgraderar kappan typ till max, så kan vi nog sväva upp dit. Det kommer bli episkt. Ja, jag behöver de här. Yeah. Nej. Så. Okej, vi måste ta oss upp dit. Ja, den här kraftkällan är min. Nej, vi fuckar upp det. Skämtar de med mig? Vi kan säkert gå runt. Jag hoppas. Det här är ju episkt. Vilken resa. Vår episka resa har bara börjat. Vi kan nog hoppa upp här också. Jag vill ha den här kraftgrejen. Vad är det här för någonting? Oh! Vi fick ny kraft. Okej, vi måste ta oss ner dit. Vart är den? Den är här va? Yes. Yes. Vår kappa är ännu mer episk. Kolla vad lång den blir. Och det kan misstolkas. Jag menar ingenting konstigt med det. Utan jag menar bara kappan. Allvarligt. Okej, dit upp. Kan vi sväva upp nu? Är det tillräckligt nära alltså? Det bästa är nog egentligen att ta sig upp hit och sen sväva. Det är lite knivigt. Men vår resa bara börjar, att vi lär oss. Vi har våra kycklingben, vi har vår mega kappa, allting är lugnt. Okej. Okej. Kan vi ta oss upp dit? Det är frågan. Kom igen. Ah, flyg som en fågel, gick åt helvete. Kom igen. Okej, nu är vi här uppe igen. Det är någonting konstigt med det här pedestalet alltså. Ah, håll in. Ah! What the fuck? Vi har öppnat någonting! Oh, jäklar! Nu kan vi flyga till månen! Det här kommer bli episkt. Jag kan sväva vart som helst. Jag har all kraft i världen. Okej, håll in. Ge mig all kraft. Woo! Oh, jäklar! Vi flyger till månen! Vi flyger till månen. Okej, okay, det hjälpte inte så jättemycket. Vi kom bara hit igen. Vet du, jag måste ha alla dem där. Jag måste tillbaka och ta dem. Ge mig all kraft. Vi samlar ihop all kraft vi kan bara. Då kan vi lätt sväva till månen.
Eller? Jag hoppas det. Jag tror det. Jag är rätt säker. Vi måste tro på oss själva det där. Vi måste tro. Vi kan klara det. Det är vår resa. Kom ihåg det. Kom ihåg det, folk. Det är vår resa. Åh, ja. Nu jäklar. Okej. Så med hjälp av dem där så kan vi sväva upp dit. Så. Spara på den. Varför tar den hela? Jag vill inte ha... Vänta. Vi har någonting här. Megakraften! Okej. Vad händer? Vi kan se framtiden. Och vem är du? Är du min far? Farsan! Det är fan min far, han står där. Vi kommer ha världens megakraft. Mhm. Det här spelet alltså. Vadå, så vi fick all superkraft i världen nu, eller vad händer? Det här spelet är så jäkla skumt. Man kan verkligen kalla det för en resa. Jag fortsätter med de skeppen fortfarande, va? Okej. Så... Vad hände? Hittade vi någon knark som vi inte skulle använda? Jag vet inte. Alltså, det här är ju så skumt. Okej, så jag antar att vi har mediterat nu och har all kraft i världen. Grindarna öppnas. Okej, jag vet inte riktigt hur jag löste det här mysteriet. Men vi har löst det. Vi är på väg. Kolla verkligen, det är typ så här portarna till Gud eller någonting. Det är någon där också, vem är du? Det är fan någon där. Okej. Lite läskigt må jag säga. Ett vattenfall, eller ett sandfall. Okej, vi är på ett nytt ställe nu. Och det här verkar intressant. Så här ruiner och allting. Och här var porten till Gud, ja. Okidoki, så det här kommer bli lite problematiskt. Jag antar att vi ska ta oss över hela vattenfallet. Eller upp till den där ljuskällan där. Hur ska vi ta oss ända upp dit? Alltså det är ju... Det här kommer bli problematiskt, folk. Det här kommer bli en utmaning. Men, jag är redo. Vi hoppar väl bara ner. Vi svävar, för vi är lätt som en fjäder. Whee! Åh, så glider vi. Det är så jävla snyggt när man glider på sanden, alltså. Ja. Nu har vi all kraft igen. Perfekt. Så det enklaste svaret skulle ju vara att ta sig upp till toppen bara här. Men det låter ju för enkelt, eller hur? Det här är ett pusselspel. Det är för enkelt. Vad är det här då? Okej. Vad händer? Jordbävning. Åh, jäklar vad kraft. Vi får all kraft i världen. Åh, Jesus. Åh, det byggs en bro. Nice. Jag överlistar spelet. Ja, jag visste det. Jag sa att det var proffs på det här. Det kommer bli en enkel resa. Inga problem. Så allt behöver vi göra är bara att ta brovägen. Det känns för enkelt ändå. Jag tror vi springer som satan här, för bron kommer säkert gå sönder. Åh, vi flyger! Superman! Yay! Okej, vi tog oss upp. Grymt. Så nu är det nästa fråga. Hur ska vi ta oss vidare? Vad händer? Okej, bron försvann. Mindre bra. Kan vi ta med oss bron? Kan vi ta den här? Alltså... Okej, det gick inte så bra. Bron är läskig. Alltså, kan vi sväva ända upp dit? Det är för långt. Det har byggts upp en bro i alla fall. Hela vägen där. Jag tror inte vi kan sväva upp dit. Kom igen, bro. Jag behöver dig. Bro. Alltså, jag tror inte vi kan sväva dit bort. Alltså, vi får se. Nej! Fasiken. Det här kommer bli svårare än vad jag trodde. Okej, mer kraft. Vad händer? Åh, bron byggs upp helt ju. Vi har bro hela vägen nu. Okej. Så...
jag antar att nu kan vi bara springa rakt upp. What the fuck? Hur kan den bara byggas upp nu? Ja, vi hämtar den här ljusgrejen var nu är. Det är en till uppgradering tror jag. Rätt säker på det. Den är under sandfallet. Sådär. Ge mig den. Ge mig all kraft. Och nu är den ännu längre. Åh, vad vi glider. Sandboard. Det är så episkt. Alltså, jag förstår inte hur vi kan glida så här bra heller. Men det är coolt. Det slutar aldrig heller. Kom igen, glid. Hela vägen. Vi glider hela vägen. Nästa. Ah, ja. Så nu borde vi bara kunna gå över bron. Det var ju enkelt. Allt man behövde göra var bara spela en stund. What the fuck? Jag förstår mig inte riktigt på att den bara byggdes upp helt. Det är lite konstigt. Jag antar att vi var tvungna att gå dit bort bara för att aktivera någonting typ. Lite skumt. Men. Jag är redo. Vi ska ta oss över den magiska bron och sen upp över sandfallet. Och vår resa fortsätter. Nu jäklar. Oh yeah. Superman style. Så nu är det enkelt, den är bara en bro här. Det är så nice. Jag är lite rädd för att de kommer rasa dock. Jag är beredd hela tiden. Någonting säger bara att någon gång kommer det bara boom och så är hela bron borta. Vi får väl helt enkelt se, men lite läskigt. I alla fall lite närmare berget. Vilket är nice. Nu jäklar. Och vi har nått kraftkällan. Vad det nu är för någonting. Kolla sandfallet verkligen. Det här är helt... Inte dra på att det är så jävla mycket sand i öknen. Det måste vara den här sandkällan. Ja, hur ska vi aktivera den här då? Ska vi nudda den? Ska vi krama den? Okej, problem nummer två. Kom igen. Den är inte aktiverad. Vi överlistar den. Hej då sandfall. Hallå berget. Förhoppningsvis. Okej, se om det går. Vi är på G. Yay. Och där är min far igen. Jag har ett steg där bara dig min far. Håll ut. Eller min morsa kanske. Jäklar vad vig du är. Hur kan du böja dig sådär, så som en banan. Okej. Jag är på väg mot dig bara så du vet mor. Jag kommer. Åh, episkt. Resan fortsätter. Jag gillar fan det här spelet ändå. Det är riktigt coolt där. Det är väldigt annorlunda. Det är inget fel heller. Det finns många, många spel som är annorlunda som är kul också. Det är inte bara pang-pang, utan det här är lite mer... Tänk efter innan du svävar som en gud. Det är lite mer så. Det är riktigt roligt ändå. Okej, så det här är typ något tempel. Det här är så jävla random, jag fattar ingenting om det här. Men, någonting lyser upp. Det är lysande, så det är bra, jag vet inte. Lite skumt, alltså det är jäkligt svårt att fatta någonting av det här spelet, men ändå. Vattenfallet, eller sandfallet öppnas, yay. Porten till Gud. Fuck you, sandfall, jag hatar dig. Vi ses aldrig igen. Så vi ska bara springa genom portarna till himlen. Och där är den. Vem är du? Är du min kusin eller någonting? Vem fan är det där? Ingen aning alltså. Men, jag antar vi följer efter. Vi stalkar den här snubben. Okej, berätta vem du är. Jag är precis bredvid dig nu. Sluta ljug också. Är du min brorsa? Är du min syster? Vem är du? Berätta. Vill inte säga någonting. Inte ett ord. Vi är snart vid berget dock. Hur kan vi redan vara vid berget? Är inte det typ slutmålet i spelet? Ingen aning. Det är nog längre än vad vi tror dit, men... Ja, nu har jag min vän i alla fall. Så jag antar att vi är släkt på något sätt. Vi ser exakt likadana ut. Är vi tvillingar? Hallå? Okej, du vill inte prata. Vi får tvillingskraft dock. Kan vi sväva tillsammans? Varför följer du inte med? Kom igen, vi är släkt. Kan jag ta med dig? Kom igen, häng med, vi pratar ju nu. Det här är vårt språk på något sätt. Okej. Du vill inte följa med? Är du säker? Är du 100% säker? Du har en sista chans.
Vad gör du för någonting? Sätter du dig i sanden bara när jag pratar? Okej, vet du vad? Vill du inte följa med så varsågod. Skiter i dig. Jag drar på min egna resa. Pff, vill inte följa med. Men i alla fall, nu har jag testat lite Journey. Det här spelet är fett mysigt måste jag säga. Och pussligt, som ni har märkt. Men det är riktigt annorlunda, riktigt cool grafik. Men kolla bara när man springer i sanden. Jag är galen på det här, kolla här. Det är fett grymt. Och sen när man åker typ snowboard fast sandboard rakt ner. Det är riktigt nice. Titta, det här spelet är riktigt coolt faktiskt. Det är som sagt väldigt annorlunda. Och väldigt skumt. Och ganska svårt ibland, men coolt ändå måste jag säga. Så ifall som sagt, ifall ni vill se mer så lämna en kommentar, en tumme upp och skriv om jag ska fortsätta eller inte. Vi får se. I alla fall, jag hoppas ni gillar videon. Helt enkelt. Ni får ha det så jättebra så hörs vi som vanligtvis imorgon igen. Glöm inte bort det folk. Imorgon igen hörs vi. Perfekt. Bra. Okej. I alla fall. Hej då.